Cecilia Borne, som var författare och journalist, föddes 1968 i Lund. Hon studerade litteraturvetenskap och var sedan verksam som litteraturkritiker och kulturjournalist, bland annat på Helsingborgs Dagblad, Sydsvenskan och Sveriges Radio där hon medverkade i programmet OPS Kulturkvarten. Omskriven blev hon 1998 då hon var vikarierande kulturchef på Göteborgstidningen. Hon hade planerat att ta med en recension på tidningens kultursida, men kvällen innan texten skulle publiceras krävde GTs dåvarande chefredaktör att recensionen skulle plockas bort. Skälet var att texten innehöll några kritiska rader om kvällstidningar. Cecilia Bornäs hänvisade till pressetiken och vägrade att censurera sin kultursida. Chefredaktören gav dock inte med sig och artikeln lyftes ur tidningen under natten. Dagen efter sa Cecilia Barnes upp sig i protest. Hon debuterade som författare år 2000 med romanen Jag Jane och året efter tilldelades hon Sparbanksstiftelsen Skånes kulturstipendium på 50 000 kronor. Hon var bosatt i Hårsta och gift med författaren Wille Josefsson, som kanske mest känd för sina deckarromaner. Cecilia Barnes avled 2012 efter en tids sjukdom.